Jag heter Linnea. Jag heter Ida. Vad är det bästa med museum tycker ni? Att... alltså, man läser mycket mer. Vad tycker du? Att man läser mycket mer tycker jag också. Vad är det allra häftigaste med ett museum? Är det alla coola saker, är det texter, är det att ni får lov att testa på det? Vad är det allra häftigaste med ett museum? Jag tycker faktiskt att det är inte mer skelett. Skelett? Ja, det tycker jag med. Men alltså, det är lite läskigt. Inte, jag tycker inte det. Är det något museum kan göra bättre på något sätt, tycker ni? Alltså, var, är det något de kan förändra? Att de kan ta in lite mejer och skelett också. Okej. Okay. Jag tycker... de är bra som de är. Okej, okay, tack så hemskt mycket.